Där ja. Nu kommer snön. Ja, nu börjar det. Nu har jag ställt min bil, kommer jag på. Ja. Ridskollektion här till Gästar. Det finns nog en på andra halvan. Ja. Bra Jasmin, du känner själv var svagheterna sitter. Flytta på din bil. Ja, bättre. Och så noggrannare ut, hit, fram så mycket ut på hörnet. Ja, super. Jag höjer lite. Det är ett språk för mycket där. Jag skulle vilja att du bara fortsätter höja upp kvaliteten den du hade innan. Det var inte dåligt, men jag tyckte att du justerade för mycket efter att hittills stå. En gång till. Måste hålla galoppen lite mer, benen på ända fram till inre. Super. Där är skillnaden, eller? Fan inte börja ta bort kvaliteten för att du på bekostnad av att du ska komma rätt. Super. Du får här i balans i nacken också. Några till snart. Någon till båda två. Super. Nu. Akta bra livet nu. Lite service på slutet att du lät inte gå till vänster. Bra livet här. Här är dressyren, Jasmin. Skänken i handen. Handen löser upp. Magmusklerna stöder dig. Gå inte med så mycket. Släpp inte allting. Små hinder här. Gör ingen fart. Ja. Kom ner i salen, kom ner i stigbyggnaden, kom ner på ryggen. Jobba galoppen. Ja. Kommer lite tidsnöd på sista hindret då förstås. Men förutom det då? Mycket bättre. Det jag vill att du ska göra. Det jag vill att du ska ändra på din kontroll. Därför den här resan så tycker du det är skönt att komma lite så här på slutet. Filmtime igen.